God morgon, god morgon och välkommen till Frihetsmorgon. Eh, idag ska vi gå igenom eh, gårdagens nyheter här på Frihetsnytt. Och det är jag och Viktor Eriksson som ska köra det. God morgon. Eh, men innan jag börjar vill jag bara snabbt påminna dig tittare om att här på Youtube kommer vi inte finnas för alltid. Jag säger det ofta, det kan bli tjatigt. Men eh, det är lika bra att fortsätta att säga det så att ni ja, helt enkelt börjar besöka oss istället på Frihetsnytt.se. Men vi börjar direkt, Viktor. Vi börjar med en politiker som dömts till ett års fängelse för att ha delat memer, eller inte delat memer. Vad handlar det här om? Ja, det är en nationalistisk politiker i Belgien. Dries Van, Nu har inte jag hela efternamnet i bakhuvudet, men det är en flamländsk politiker, en nationalistpolitiker som, har varit, som är ledare för en nationalistisk ungdomsrörelse. Och han har haft en stängd chattgrupp där folk har kunnat Publicerade lite vad som helst, olika memer och sånt där. Den här gruppen har varit stängd, den har inte varit öppen för allmänheten. Men trots det så blir han dömd till ett års fängelse för att ha bidragit till att sprida hat, hets och en massa annat och rasism inte minst. Mm. Det här låter ju otroligt sjukt för att det var en privat grupp. Men det var ju ändå 900 medlemmar där, eller? Ja, men det var ju sådana som var... Vad heter, hade blivit speciellt inbjudna och så. Det är ungefär som man kan prata om en stängd Facebookgrupp och så idag. Att det, det är ingenting som sprids för allmänheten, det är inte vem som helst som bara kan ramla in där utan man måste ju aktivt bli inbjuden. Mm. Och då förstår jag inte riktigt vad det är som är det stora problemet här. Visst, man kan ha det finns mycket man kan säga om det som har spridits i gruppen såklart. Men det där är ju ingenting som har kommit ut till allmänheten. Det är ingenting som har satts upp på och fått stor spridning. Vilket brukar, man brukar lyfta som en viktig faktor när det gäller hets och hat. Mm. Men alltså, även om det kom ut till allmänheten, vad skulle det spela för roll? För att jag tycker det blir lite fel om man redan från början tar den här nyheten. Att, hur kan det vara ett, ett brott att sprida en bild? Eller, han spred den inte ens själv. Nej. Han blev dömd för att han inte tillräckligt mycket försökte hindra de andra att dela bilderna. Och så Precis. Han, och det är i sig ganska absurt. Men ja, uppenbarligen så går det landet neråt. Men vad har han fått för respons på det här? Har du hört någonting? Ja, så det är många som är väldigt chockerade över det här, både Elon Musk och, eh, ska vi se vad heter Eva Landivor vår, vår Brockel, vad, vad hur uttalas det namnet? Jag kan inte uttala det. Nej, tyvärr. Vi ber om ursäkt Eva för det. Men eh, de har ju tagit ställning för det här, likadant med också Vlams Belangs eh, partiledare Tom van Griek eh, har ju reagerat på det här och sagt att det visar hur rättsväsendet är ruttet i Belgien. Och han har ju suttit i parlamentet för Vlamsbelang tidigare. Han har inte varit medlem i partiet, men han har varit politiker för dem. Mm. Och inför valet som äger rum i Belgien nu den 9 juni, som är samma dag som EU-valet EU där, så spås det ju att Vlamsbelang kommer att bli det största enskilda partiet. Så det här är ett sätt tydligen för makten att försöka dra ner Vlamsbelang på vad sätt man kan genom att försöka koppla det till olika former av så kallad extremism. Mm. Nej, de där hatbrottslagarna och HMF som vi har i Sverige, det är egentligen bara ett annat sätt för att hindra människor från att säga vad de tycker precis. och trycka ner oppositionen. Men vi hoppar över till nästa nyhet. Vi tar det lite kort. Demokraternas presidentkandidat är nu utsedd och det blir ju Joe Biden. Föga förvånande. Föga förvånande precis. Så han kommer ju då möta Donald Trump i presidentvalet. Och kanske en tredje part, det får vi se. Men vi ska stanna vid där. Vi har ett helt program om det här som folk kan titta på om de är intresserade av det. Istället ska vi titta lite på kritik mot Gretas klimatblockad. Hon blockerade ju ingången till riksdagen. Var det i måndags? Det var ju måndags men hon har även gjort det i tisdag så tydligen så gjorde hon det igår. och hon har blivit bortburen av polisen därifrån också. Men nu har man fått kritik vilket du rapporterar om. Vad är det folk säger om det här? De säger att det är antidemokratiskt det här när de sätter sig och blockerar ingången till riksdagen. Tidigare när hon inledde sin klimatprotest 2018 så satt hon ju utanför riksdagen men hon blockerade ingenting, hon satte sig inte i vägen. Men nu anses det ju att på det här sättet så, har hon, så försöker de tvinga andra att anpassa sig efter vad, vad de vill. Genom att man blockerar ingången så, så, så sätter de sig alltså till, genom sig själva rätten, att eh, kunna blockera folk, kunna pressa folk på olika sätt så att de verkligen inte kan undgå alltså, deras budskap eller deras åsikter. Alltså, för att säga, jag tycker att det är faktiskt oändligt töntigt att kalla det ord, alltså, antidemokratiskt. Mm. Alltså, det är så töntigt så det finns inte. Det är en demokratisk rättighet att demonstrera. Att sitta utanför huset där alla politiker sitter är väl ganska normalt. Det är väl nödvändigt. Det är, det är fan... Och så här, om de inte lyssnar på dig, då får man sätta sig så de måste lyssna på dig i deras ingång. Och sen finns det ju fler ingångar till riksdagen så de spärrar ju inte av allt. Så jag tycker den kritiken, jag tycker är ungefär lika mycket värd som toalettpapper. Antidemokratiskt, alltså, töntigt. Jag, jag tycker verkligen att det är töntigt rakt igenom. Ja, så jag återger bara vad kritiken har bestått i och jag säger, säger ju inte emot det, det alls det du säger. Det är däremot som jag tycker är intressant är de som sitter och försvarar samtidigt henne också och säger att det här stärker demokratin och medborgarnas rättigheter. Jag tycker det skulle vara intressant att höra om vi hade bytt ut eh, Greta Thunberg mot eh, sån, mot kanske nationalister eller mot personer som ifrågasätter eh, ja, saker som rör hälsa och liknande. Mm. Hade de försvarat, eh, sagt att det hade stärkt demokratin och rättigheterna och allt det där då? Eh, då hade jag tagit det på allvar. Men vi har ju sett att han eh, Leonidas Aretaki som försvarade det här och sa att det var jättebra att det stärkte demokratin, han har ju samtidigt gått ut och eh, sökte smutskasta demonstrationer som har uppmärksammat andra väldigt stora fel och allvarliga väldigt allvarliga fel i samhället. Det har han försökt knyta till olika former av så kallad extremism och sånt där. Mm. Så att det är tydligen bara i bara vissa fall så är det rätt att göra på det här sättet medan fredliga demonstrationer där fel personer ingår, de ska tydligen inte vara tillåtna eller de ska tydligen inte tolereras. Mm. Ja, där har du ju helt rätt. Det skulle bli totalt halabalik i mediehusen och riksdagen om Nordiska motståndsrörelsen ställde sig utanför riksdagens portar och demonstrerade och skrek. Eller, eller, eller ens bara satt där med, med skyltar där det stod folkförrädare på. Då skulle, tror jag det skulle bli helt andra handskar som man hanterar dem med. Mm. Men oavsett vem det är som står där, jag, jag tycker alla ska få stå där. Mm. Jag, jag tycker det ska vara folkets rättighet och jag, och jag skiter i om folk tycker det är töntigt. Mm. Menar, om politiker inte vill lyssna på en, då får du sätta, sätta utanför deras hem, deras arbetsplatser och tvinga dem att lyssna på dig. Problemet är bara det som du säger. Det är inte alla som får den möjligheten. Greta får den möjligheten. Men jag kan garantera er att eh, NMR skulle aldrig få den. Nej, det blir ju ett hus i helvete bara de står på helt öppen plats utanför och delar flygblad. Mm. Ja precis. Men vi lämnar vår kära Greta Thunberg och går vidare till en punklegend som tar ställning mot massinvandring och för nationalism. Vad handlar det här om? Det är John Lydon, även känd som Johnny Rotten, sångare i det legendariska punkbandet Sex Pistols som var helt banbrytande för punkscenen på 70-talet och framåt. Han har märkt ut sig själv som en väldigt skarp kritiker av massinvandring. Han gillar verkligen inte vad det gör med de brittiska städerna, den brittiska kulturen. Han berättar i det här fallet om hur de brittiska kuststäderna blir totalförstörda av en massa illegala migranter som politikerna tar in och som inte vet ett dugg om vad de ska göra. Det kan också nämnas att Lydon är också en väldigt stark anhängare av Brexit. Han avskyr EU. Han gillar Nigel Farage och han har tagit stark ställning för Donald Trump också. Vad tror du det här kan få för liksom, alltså, påverkan på punken och rocken eller den här kulturen som finns där ute när en sån stor person går ut och tar ställning för någonting som är rätt och riktigt? Alltså punken har alltid handlat om att ta ställning mot etablissemanget på många sätt att vara emot. Och när det började gälla på 70-talet då var det ju ganska mycket vänster, man skulle vara mot monarkin, mot kapitalet och allt det där. Men då har det ju svängt mycket så att nu är ju etablissemanget, kan säga, det politiskt korrekta. Visst storkapitalet finns ju kvar fortfarande, monarkin finns kvar. Men etablissemanget utgörs ju av de här, och många gånger vänsterextrema åsikterna. Och en del punkare de håller ju fast för att man ska vara emot etablissemanget och de reagerar ju framförallt nu på de här politiskt korrekta, att de ska tala om för en vad man får tycka, tänka och säga och det avskyr ju dem. Mm, men vad tror du kan få för påverkan när en sån stor person går ut och stöttar en sån här grej? Jag tror att det kommer definitivt att ge många punkare känslan att mm, kan lidon säga det här, då kan vi göra det också. Alltså, då, då är det inte att vara vara en del av etablissemanget och ta ställning för Trump och mot massinvandring. Tvärtom, det är, det är verkligen etablissemangskritik. Det är anarki att vara, mm. <laughs> vara mot massinvandring. Det är, det är lite så som det resoneras i punken ja. ofta. Jag, tycker, jag har bara fått en bild i huvudet att många punkar är kommunister och vänstermänniskor och anarkister. Men eh, allt är ju föränderligt och mycket hänger på när de så här stora personer går ut och ändrar åsikt eller tar ställning för någonting nytt. De kan ju få med sig många andra människor på den banan. Ja. Så det här kan få väldigt stora bra konsekvenser. Sen ska man också kanske göra en skillnad mellan svensk punk och brittisk punk. Svensk punk har varit mer politisk medan brittisk punk har varit mer det här fuck you, alltså åtpris allting. Ja. inte all punk politisk? Alltså den är väl det mer eller mindre, men den, i Sverige har den varit mer ideologisk. I Storbritannien däremot så har det varit med vad abba, motpris, allting. Ja. Vi hoppar över till Sverige och våra korankravaller. Eh, vi har nu ytterligare personer som har gripits. Hur många fler stenkastare har Det är fem stycken som har blivit gripna nu och det är som jag förstått är det är ungefär 152 personer som har blivit delgivna misstankar för att de har hållit på och härjat för två år sedan i Linköping, Örebro och Nyköping när Rasmus Paludan brände koranerna där. Just det. Är det någon som har utvisats för sina brott? Inte vad jag vet i alla fall men peppar peppar, det kanske kommer. Ja, det kanske kommer. Vi, hoppar, eller vi håller oss kvar vid muslimer och lite muslims ilska. För det är nämligen så att Indien har beslutat att införskaffa en medborgarskapslag inför deras parlamentsval. Och det har gjort muslimerna ganska förbannade där nere. Vad är det som har hänt där? Det är så att man har valt att, börja, att, bör, att en medborgarskapslag som man egentligen röstade igenom 2019 ska börja gälla eh, inom kort. Och enligt den här lagen så är det första gången som man har som kriterium vilken religion man har när man söker medborgarskap. Är du kristen, är du sik, hindu eller buddhist, då får du ett slags snabbspår, alltså det blir lättare för dig att kunna få indiskt medborgarskap. Men är du däremot muslim, då omfattas du inte av de här reglerna. Och man motiverar det här med att det ska vara lättare att Ja, få in de här i samhället som har flytt från religiös förföljelse i de muslimska grannländerna Afghanistan, Pakistan och Bangladesh. Det är ett stort antal människor som har flytt därifrån. Och det anser muslimerna att det diskriminerar dem eftersom att muslimer som kommer från till exempel Burma, Myanmar och Sri Lanka inte får <laughs> samma räkmacka in. Men grejen är det, och det är det som många missförstår det handlar inte om att man tar bort något medborgarskap. De 200 miljoner muslimer som finns i Indien kommer inte att förlora sina medborgarskap. Men det är det lite som man, man sänder, det intrycket man får. När man läser om det och man hör om demonstrationerna och allting. Mm. För de har ju som du säger ganska många alltså, indier som är muslimer. Så det här påverkar egentligen bara de som vill invandra till Indien och bli medborgare? Precis. Mm. Ja, det är ett spännande sätt att tackla ett växande problem. För de har ju haft problem länge i Indien med, med islam, islamism, ja. vet jag. Vad skulle du säga? Ja, alltså, grejen är dock att de gör ju inte det omöjligt att få medborgarskap om du är muslim. Men det är bara det att du, det blir inte lika lätt för dig kanske som för de här andra grupperna. Mm. Ja, intressant. Jag vet inte vad jag tycker om det där. Men det är inte heller min del av världen så att de får väl göra vad de vill där borta. Indien har en helt annan historia och helt andra förutsättningar. Ja, än vad jag, vi har. jag bryr mig inte så mycket faktiskt. Så jag bryr mig mer om Sverige och, och Norden. Men eh, apropå Sverige och Norden. Eh, vi har en ekonomisk återhämtning som kan vara på väg för huvudstaden Stockholm. Som då kanske kan eh, få hela Sverige att lyfta. Va, vad är det här för någonting? Alltså, det är ju bland annat att det, pratar, det finns ju prognoser som talar för att vi kan, kommer få uppleva en hel del räntesänkningar. Framförallt då i Stockholmsregionen. Och det som känns väldigt positivt och lovande här är att oftast när det sker någonting i en huvudstad, i det här fallet Stockholm, så kommer det att ge effekter för övriga landet. Att det kommer sprida sig. Så att det, om det blir så att det börjar gälla här i Stockholm så kommer det också att börja omfatta hela Sverige. Mm. Så det känns ju väldigt hoppingivande där i alla fall tycker jag. Ja, verkligen. Men vi lämnar ekonomi och går över till en utrikesnyhet. Och den här kan jag säga att, den här har inte jag skrivit, men det här är rubriken. Här kan du anmäla hatbrott och köpa en dildo. Du får gärna förklara dig, Viktor. Vad handlar det här om? Det är en väldigt bizarr nyhet som jag egentligen bara snubblade över men som visar hur det ser ut i Storbritannien idag. Den första april. Det, det, det är inte ett skämt att det är det datumet som det bör gälla. Så börjar en ny så kallad hatbrottslag att gälla i Skottland som innebär att det blir lättare att bli åtalad för olika former av hatbrott och diskriminering och ja, allt möjligt. Mm. Men för att underlätta att kunna anmäla det här, ja, vad kan man säga, känslobrotten så har eh, den skotska polisen etablerat något som kallas för officiella hatbrottsanmälningscenter. Och det innebär att det är privata aktörer, företag och butiker där man kan lämna in en anmälan om att man blivit utsatt för ett hatbrott. Om man ska ta det som ett svenskt exempel kan vi jämföra med att det är ungefär som ett ATG-ombud eller ett postombud. Att det är en vanlig butik där du kan gå och hämta ut post. I det här fallet så är det ett ombud där du kan lämna in anmälningar om att du blivit utsatt för hatbrott. Och nu visar en granskning här, eller en lista som finns på skotska polisens hemsida, så är en sådan, ett sådant ombud en sexbutik i Glasgow. Vilket är... Galet. Det är faktiskt galet intressant. Och det har väckt mycket reaktion. Det är många som har sagt att det här är ju bizarrt. Vem var det som godkände det här och vad tänkte de egentligen? Och det är många som har sagt att ja, alltså det är så bisarrt som det bara kan bli och det är verkligen ingen slump att det är första april som det här börjar gälla. Nej, det är lite spännande. Men vi kan inte hålla oss kvar så mycket också Jag kontaktar också skotska polisen för att få en kommentar om det här, men det var ett väldigt intetsägande svar som jag fick. Mm. Vi hoppar tillbaka till, till Sverige och en väldigt aktuell nyhet. Ministern, eh, eller migrationsministern Maria Malmer Stenergard gick ut på en pressträff och redovisade lite för siffrorna för invandring till Sverige. Och hon, var, hon var väldigt stolt över att säga att invandringen har minskat eh, till 102 000 människor eh, det här 2023 va? Ja precis, det stämmer. Eh, vad, vad tänker du om den här nyheten? Alltså visst, det är positivt om det går neråt, givetvis, att om det är en trend. Men det är fortfarande över hundratusen som får uppehållstillstånd. De har väldigt mycket arbete kvar att göra och enligt vad jag kunde se statistiken så har det kommit och gått väldigt mycket. Jag tror vissa år var det betydligt lägre än 2023. Så att det här skulle vara en trend att vi går neråt, nah, det är jag inte beredd att köpa. Men de gjorde en stor sak av att det var antalet så kallade asylrelaterade uppehållstillstånd. Det vill säga personer som är anhöriga till en person som har sökt asyl. De söker inte själva asyl, utan de gör det egenskap av att de är familjemedlemmar. Det antalet har minskat och ska tydligen vara på den lägsta nivån över hela 2000-talet. Och det ska egentligen bara skilja sig med några hundra stycken, men det var det de slog på väldigt stort. Av med. Jag tycker att det här är det optimala, det ultimata och det mest tydliga beviset för att eh, Sverigedemokraterna eh, tillsammans med regeringen är totalt värdelösa. Totalt värdelösa och de har totalt misslyckats med sitt förbannade det, paradigmskifte. Det är ingenting att vara stolt över att, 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 att vi har fått in 102 139 uppehållstillstånd 2023. Det är uppehållstillstånden. Då räknar vi inte med de har fått medborgarskap. Mm. Eller de som, som är här olagligt, som, som vi inte vet om. Precis. Utan det, det där är det optimala. De vill inte rädda Sverige. Jag menar, behöver folket en tydligare siffra än det här? Mm. Behöver man det? Nej. Det, det, det är helt jävla uppenbart. Och jag tycker det blir så vidrigt. Så står den där med sitt fula leende och ska berätta hur stolt hon är över att nu kommer lite mindre invandrare till Sverige. Så här, det är över 100 000 av de vi vet som kommer hit. Ja, men sen har vi också alla arbetsmigranter som kommer hit. Och vi har, vi har alltså det är, det är en hel massa kategorier så det är väldigt mycket som ändå söker sig hit fortfarande. Mm. Och de som säger så, här, men det är en lång process att stoppa invandringen, det är lagar som ska se igenom så här, Det är skitsnack. Det är, det är också så här skitsnack som en massa puckon sprider. Mm. Det går att stoppa invandringen på dagen. Mm. Det är bara så, ja ah, du bra, då ringer till polisen. Jag vill ha 40 poliser vid den här bron, 40 poliser där. Ni stoppar varenda jävel som tar över den här bron. Ingen som kommer in i landet. Så enkelt är det. Precis. det. Det är så enkelt. Men de står där och ska försöka hitta på att vi måste göra processer och utreda. Det finns ingenting att utreda. Vi har fan utrett det här i 30 år nu. Vi har för många invandrare i Sverige. Punkt slut. Jag, jag tänker att vi kan, kan ta och vända oss lite snabbt till, lys, till tittarna här och fråga vad ni tycker. Alltså är det här positiva saker som de presenterar? Går invandringen åt rätt håll eller vad behövs göras anser ni? Skriv gärna i kommentarsfältet nedan vad ni tycker om den här frågan. Mm. Ja, vad jag tycker det är alldeles uppenbart. Eh, vad tycker du själv? Du som chefredaktör? Ja, jag, jag tycker också alltså, att det är det är på tok för lite. Det behövs göras betydligt mer än så här. Alltså så är att det är över 100 000, det finns ingenting att vara stolt över med det tycker jag. Inte så länge om det är en regering som, som regerar med stöd av Sverigedemokraterna. Då ska man kunna sätta betydligt hårdare krav och man ska kunna förvänta sig betydligt mer än så här. knappt mm. de, de, alltså, Det är knappt de har minsk, alltså Visst, de har minskat den jämfört med 2022, men de har ju inte minskat den med, jämfört med många andra år. Mm. Men det är intressant att jämför man siffrorna för 2022, en stor del av de som kom dit var faktiskt eh, ukrainare. Så om man jämför invandringen från övriga Europa så är det ungefär lika stor som den var förra året. Så att det är bara humbug. Nej, jag tycker att eh, de kan vara stolta när det är en noll. Noll? Men från en nolla, då kan de vara stolta. Mm. Och de kan verkligen vara stolta när de börjar föra tillbaka människor som är här för att ta pengar och leva på bidrag. Och så jäkla kontroversiellt kan det inte behöva vara. Men vi lämnar ministern, vår värdelösa minister, vidare till en, en nyhet som vi ska inte ska ta upp, utan vi ska bara nämna den. Det är en tv-kändis som har uttalat sig om de här Sprut... Får jag säga ordet? Nej, vi, det. är kanske vi är från Youtube. Ja. ja, hon har uttalat sig om de här De där grejerna. Ja. Och, och den får ni läsa, kära tittare, på frisnytt.se. Det är två kändisar som har tagit ställning för en, i, i en viss fråga. Mm. Vi tar nästa nyhet och den här tycker jag är väldigt intressant. Eh, Bahnhof, det är en internetleverantör, internet leveran bland annat i Sverige. Ett jättebra företag, jag har själv dem som leverantör till mitt hem. Men i alla fall, vi släppte en nyhet om dem igår och det är det att de vägrar lyssna på EUs direktiv och blockera vissa nyhetstjänster. Och då är det framförallt två nyhetstjänster som de inte tänker blockera, vad är det? Ja, det är ryska nyhetssidor, det är Russia Today och Sputnik. Och det, är, alltså vissa, de är ju, det är ju statliga ryska tjänster som, sprider, som informerar om den ryska sidan i kriget i Ukraina. Men i och med att de tillhandahåller en bild som EU inte anser att folk ska få ta del av så har ju kravet varit att man ska blockera dessa. Och det, de går inte att komma åt från en vanlig svensk internetleverantör utan då får du ju gå på, använda andra metoder för att komma åt detta. Och det tycker jag är väldigt positivt ändå från Bahnhofs sida, alltså oavsett vad man tar ställning i den här frågan så är det alltid, vikt, så är det alltid viktigt att kunna ta del av information utan att någon sitter och talar om för dig vilken information som du får ta del av. Mm. Och det säger han väldigt bra också Karl Hoff, alltså vdn som har blivit intervjuad här. Han säger det väldigt bra att det är yttrandefriheten som står i främsta rummet och oavsett vem så skulle vi motsätta oss en blockering av det här. Hade, de, hade det varit så att EU hade krävt blockering av ukrainska sidor då hade de vägrat att anpassa sig efter det. Hade det, hade det krävts censur av både den ena och det andra, då hade de vägrat att anpassa sig efter det. För de vill inte ha censur. De vill inte ha nedtystning. De vill inte ha blockeringar av information. Mm. Nej, vi intervjuade honom, precis som du sa, John, John Carlung. Eh, väldigt intressant och han säger väldigt mycket bra saker i den intervjun. Och jag tycker att han, han gör det, precis som du säger, han gör det så extremt enkelt. Ja. Antingen har vi yttrandefrihet eller har vi inte. Precis. Och har vi det, då ska alla har rätt att söka information fritt på nätet, alla ska ha rätt att uttala sig om saker de tycker är intressanta, mm. utan begränsning. Och det är optimala beviset. EU är inte för yttrandefrihet, barn har färre. Alltså, det är tydligt. Ja. Och det här handlar inte alls om att ta ställning i frågan om Russia Today eller Sputnik. Det handlar om rätten att faktiskt kunna ta del av ocensurerad information. Mm. Nej, de, de, de som aktörer är relevanta. Det, det är sakfrågan. Yttrandefrihet eller inte. Precis. Och det tycker jag Bahnhof är väldigt tydliga med vad de står någonstans. För det tycker jag är fantastiskt. Mm. Men vi ska lämna våra vänner på Bahnhof och gå vidare till, tror jag, till den näst sista nyheten. Det är en nyhet om Riksbanken som har planer för det kommande året. Vilka planer är det? Ja, det är ju lite olika prognoser som rör till exempel penningpolitiken. Det, det pratas om styrräntorna också, den ränta som Riksbanken tar ut när de lånar ut pengar till vanliga banker och som inne påverkar vilken ränta bankerna tar när de lånar ut pengar till privatpersoner och företag. Sen är det också lite andra åtgärder som rör inflationen och hur man ska bekämpa den. Så det finns en hel del som de har planer för inför hela 2024. Mm. Och det var en, under en utfrågning i riksdagen som de presenterade detta. Jättebra. Och för de som vill läsa mer om exakt vad det är för planer får jag gärna läsa det på frisnytt.se. Så slipper vi sitta här och rabbla upp massa fakta och siffror. Vi tar våran sista nyhet för dagen, för gårdagen, med vi tar upp den idag. Det är att Blågula Korset har hjälpt en drabbad barnfamilj att klara av sin vardag. Det är en småbarnsfamilj, en, en pappa och en mamma och en, en, ett barn då. Pappan har precis förlorat jobbet. Han heter Björn. Så, och mamman har då inget jobb, hon är nyförlöst, eller vad det heter. I alla fall, de har haft det svårt att klara av sin, sin vardag med tanke på att räntorna har stigit så mycket och deras hus har... gått... Ja, det blir väldigt mycket dyrare att överleva och då har Blågula Korset hjälpt dem dels med eh, bensin, tror jag det var, och eh, mat. En matkasse. Och de är väldigt tacksamma för det här. Vad har du att säga om den fantastiska nyheten? Jag tycker det är väldigt positivt att, att det finns organisationer som hjälper Alltså framförallt svenskar som blir drabbade. Eller, alltså, för att vanliga svenskar, både hemlösa, pensionärer och barnfamiljer kan ju inte räkna med någon hjälp från staten. Eller de här välgörenhetsorganisationerna som oftast prioriterar andra grupper. Och gör man det via staten då ska det oftast antingen så prioriterar de andra grupper eller så måste man gå igenom ett helt en hel byråkratisk djungel för att få den här hjälpen. Och sen kan det räcka med att det är någonting litet som blir fel så får man ju hela myndighetssfären efter sig mm. ju. Jag tycker det är helt fantastiskt det Blågula Korset gör. Och jag uppmanar verkligen er som ni lyssnar på det här att eh, bli månadsgivare till dem. För deras arbete betyder otroligt mycket. När staten överger oss svenskar då måste vi hjälpa varandra. Och jag har inte tid att gå ut på gatan och mata hemlösa och ge Men det finns någon som har tagit på sig det uppdraget. Och det jag kan göra är att ge dem pengar, vilket jag gör varje månad. För jag tycker att det de gör är helt fantastiskt. Och det uppmanar jag verkligen dig som lyssnar på det här att göra också. Eller kolla i alla fall in på vad de står för på blågulakorset.se. Det var nog vår sista nyhet för idag, Viktor. Känner du dig redo att lämna våra lyssnare i fred? Det känner jag faktiskt. Men vi kommer inte låta dem vara helt vad heter, fria från oss resten av dagen. För vi kommer att komma tillbaka senare också med lite andra inslag och program. Det kommer vi att göra. Bland annat kommer vi släppa en film med en polis som har varit i 33 år i yttre tjänst. Och han kommer berätta en mycket spännande historia om vad han har upplevt där ute på fältet. Men det får sätta slutpunkten för oss idag. Tack så mycket kära lyssnare så syns vi senare igen.